you want some? Billiga FIFA 17 coins. 84. Då ska ni gå in på igvote.com som är en billig, säker och snabb sida och använda med rabattkoden OZZAR. Så får ni 6% rabatt på ert köp. Tjena allihopa och välkomna till ännu en video och välkomna tillbaka till Road to Division 1. Vi är i Division 7 har jag för mig och det här är vårt lag. Dekelenburg, Darmian, inget kontrakt och Funesmori avstängd. För mig, vi vann förra matchen och förlorade matchen innan den. 3 poäng, en vinst, en förlust i Division 7 förra episoden. Så att dock så har vi nog kontrakt så vi löser det här med Dekelenburg. Ja, det är inga problem. Jag tror vi kör med, ja, vi kör Coquelin på mittback tillsammans. Ja, vi kör, vi kan ju lika gärna köra Mendy på högerbacken. Så kör vi Besic CDM. Då ska vi se, ja, vi kör Rashford för han börjar bli trött nu, Danny Welbeck. Då också börjar vänsterbacken med, jag blir jättetrött. Och så kör vi med Imbula där. Så får han vara svintrött så är det, för han är bäst i laget. Ja men vi kör, vi borde ju kunna vinna, vi har ju Walshmit på bänken så om det blir problem vet vi ju vad vi gör och vem vi tar in. Första matchen, inte jättebra lag, dock så är det mycket bättre än mitt. Och om ni fortfarande gillar Road to Division 1, varför passar han inte? Gilla då videon så ser jag att ni fortfarande gillar det, för jag vet inte fan, det börjar bli lite så här. Ni vet, jag börjar fundera på om ska börja med något annat eller om man ska göra färdigt skiten. I alla fall, gilla videon så ser jag om ni gillar Road to Division 1. Ja, nu blir det. Ja, men vad fan, varför gör han ingen löpning? Han bara tjuaj, han gör ju dock inte mål. Vad fan det där var som att jag skulle gå in på planen och lägga med min vänster. Ja, vi lägger ju ner den. Bra, här kommer Batshuayi. Varför glömmer han bollen? Bra Batshuayi. Fan, jag trodde han hade 4-star skills, men det har han tydligen inte dock, så gör han ändå mål. Ja, vad fan, det måste bli mål, Marcus. Ja, men hur? Jajamän, Oscar, jag, Oscar, 1-0. Ja, Oscar, titta, nu blir det mål igen. Japp. Batshuayi, ja men hur är det möjligt att sätta en sån tackling? Den var ju för fan i luften. Ja men vad fan. Alltså hur fan passar de? Varför passar de inte normalt? Till han, till han, till han, till han, äntligen fungerade. Ner igen på Sané, bra, nu blir det mål igen. Snälla Sané, mål. Ja men hur har Batshuayi mål? Jajamän, 2-0. Jag fattar inte, ni ser passningarna. Aj, aj, för sig så gjorde vi rena rama tiki-taka där så det blev mål. Men ändå, jag fattar inte varför det blir problem i vissa lägen. Bra Marcus, nu blir det mål. Jajamän, ja, vi chippar ju den över hårt. Jajamän, Marcus Rashford 3-0. Kommer vi dock tillbaka till den där punkten där han borde gå ur men vill vara kvar bara för han vill ha sina jävla mynt. Där har vi Rashford. Kör nu. Jajamän, friläget. Marcus Rashford. Mål igen. Chip igen. Oscar runt. Oscar in. Och där är det mål. Jajamän, Batshuayi. Jajamän, 4-0. Jajamän, nu förstår han att han inte har en chans. Och går ur, snälla. Han menar på fullt allvar att han ska göra byten när man ligger under med 4-0 i 62 minuten och man knappt har haft en målchans på hela matchen. Ska vi se vad han gör för byten? Alzouma ska in istället för Niang. Kommer han, Alzouma? Han inhoppar den. Ska han göra assist? Nej, det gör han inte. Kommer Marcus förbi jättelätt, så ska vi lägga en sweat med. Det är väldigt värdefulla 22 minuter han har varit inne i den där Alzouma. Jag har gjort ett mål och stängt matchen helt full. Det är nästan så jag ska gå och göra något annat nu några minuter, för jag inte orkar slösa min tid på den här spelaren. Så jag får väl komma tillbaka när matchen är slut och se vad den står. Han har gjort mål, det är ju bra jobbat. Han har fått några minuter nu att spela. Jag bara visar honom vem det är som bestämmer nu i en minut här. Låsa av matchen nu, vi har ju väntat länge på det här nu, domaren. Har vi det? 5-1, han lyckades ändå göra ett mål när jag inte var med. Vilket var ändå ganska bra gjort från hans sida, men han förlorade ändå matchen med 5-1. 6 poäng efter 3 matcher i Division 7, alltså det är ju helt okej. Det är inte 100%, men det är ändå hyfsat. Okej, så vi kör med That Guy. Får spela
den här så får Batshuayi vila och Oscar var lite skadad så Wilshere kommer in. Och sen även Soare, jättetrött, 58 kondition, så vi kör med Funes Mori på vänsterback eftersom Coquelin och Mendy gjorde det så bra på mittback och högerback. Så vi fortsätter och ser om vi kan vinna andra matchen i den här episoden med, eller om vi förlorar, för som vi gjorde i förra episoden, vann en och förlorade en. Men Wallsmith är på bänken så borde vara lugnt. Ska vi se vad han har för skitdåligt lag. Japp, inte jättebra, bara mycket bättre än mitt. Rasar ner mot Rashford. Han har faktiskt varit bra senaste matcherna, Rashford, bra. Ja, det där är någonting som EA Sports har kommit på, att man ska passa till någon som inte existerar ens. Bra, Welbeck. Vad har vi? Någon? Ja, du får skjuta själv och göra mål. Ja, nästan. In med den igen. Bra. Ja, det där var fan inte bra. Fan, det är ingen som rör sig bra i Imbula. Till Welbeck. Till Wilshere. Till Imbula. Ja, det var verkligen ingen pass till Imbula. Nu är det sista möjligheten. Welbeck, bra Wilshere. Nu snälla Welbeck, nu måste det bli mål. Japp. Fan. Bra Welbeck, du är jättegenom nu. Snälla, nu gör mål. Ja, men vad fan Sané, du har ju nästan öppet mål och vill inte göra mål. Nu Welbeck, för fan. Nej, det går inte längre att göra mål. Och så gör han mål. Ja, men vad fan, det var ju ett bebisskott. Varför behöver han ens slänga sig? Ja, det där. Och så. Ja, vad gör han, Stekelenburg? Snälla nu, Sané, han är ju för fan. Vad gör han? Ja, så har vi Welbeck på inlägg. Snälla nu, Welbeck. Mot Leicester. Fan, och så springer Wilshere för långt. Åh, vad bra passning. Det var precis vad jag ville göra, Besic. Ah, men varför passade han inte när jag tryckte? Varför tog han emot bollen? Ja, det står ju 0-0 över hela den här matchen. Det kommer ju bli 0-0. Fan, vi har ju haft häng hela den här halvleken. Ändå har vi inte fått bra nu. Så Rashford, snälla nu, mål. Ja, det är omöjligt då att göra mål. Bra nu, Welbeck. Snälla, Welbeck. 78:e minuten. Ja, nu blir det mål. Welbeck. Jajamän, Danny Welbeck är det som avgör matchen, om han nu avgör den. 1-0 i 79:e. Danny Welbeck. Nu kör vi det gamla vanliga. Time waste där i slutet som alla andra gör mot mig på Foot Champions. Så jag inte ens kan kvala in längre och sitter och förlorar i Discord Challenge. Här springer vi ner mot hörnflaggan då med Danny Welbeck. Ja, egentligen borde vi satsa på att göra mål nu. Jo, det gör vi. Nu gör vi mål istället. Danny Welbeck. Och där har vi Wilshere. Domman. Ja, men du kan ju inte passa mitt på när det är det sista jag vill. Och så gör han väl mål. Ja, nu tar jag ju livet av mig. Åh, fy fan, för FIFA 17. Det är så roligt att spela det här spelet när de alltid passar fel. Så vi kommer förlora, men nu kommer han väl säkert göra mål igen. Kom igen nu, för fan, nu avgör vi. Kom igen nu, för fan, Welbeck. Ja, nu måste vi avgöra. Ja, men hur, Welbeck? Ja, hur, alltså titta på det. Ja, det är ju sin, alltså den här målvakten. Så tar väl målvakten den. Och nu blåser han väl av domaren. Varför passade han in i mitten? Ja, nu kommer Fonte. Ja, det är inte ens en målchans. Herregud, hur fan kunde vi spela 1-1? Ja, det är ju det att på FIFA blir jag ju inte arg längre. För jag har ju insett att det spelar ingen roll vad man, hur man gör längre. Det här spelet är konstruerat för att man ska bli helt fuckad av det. Ett kryss spelar ju ingen roll, men vi får ju ta det helt enkelt. Spela 1-1 mot ett blåbärsgäng.